Den spiken ordnar jag sen. Vi borde kanske ordna din garderob. Ja, sen. Fixade du den här? Au. Sen. Den fixar jag sen. Jag köper batterierna sen. Vi borde verkligen klippa häcken. Mm, sen. Jag fixar det sen. Men när är sen? Vi fixar det, som vi gjort sedan 1918. Clas Ohlson.